Fast den här skulle egentligen, det var ju på Lanka eller vad fan det var som var den här tävlingen om den här låten som blev My Way. So the end is near, final curtain. Så gjorde ju naturligtvis så här med, man håller på med att skriva tävlingar och sånt här. Så blir det, då kan man ju vinkla det åt olika håll. Det är ju så med livet också, man har free will och man kan, man har en vilja, vissa grejer går rätt, vissa grejer går fel. Och det är det som är så jävla fantastiskt med livet någonstans, tycker jag. Det är som en låt som man väljer hur den ska gå. Det kan gå åt helvete, men då har man gjort det, ska man göra en annan låt sen. Nu. En bättre låt. Vilket jag tror, jag tyckte faktiskt att Bowie gjorde. Den var bättre än My Way. It's a god of a small affair to the gang of the mouse in hand. And a mommy is yelling no, and a father is calling to go. But a friend is nowhere to be seen. Now she walks through a sunken dream to the seat with the clearest view. And she swooped to the silver screen. But the fear was a sad and bored, cause he wrote it the time for more. It's about to be written again, as I ask you to focus on sailors fighting in the dance hall. Oh man, look at those cavemen go. It's the freaking show. Take a look at the lawman beating up the wrong guy. Oh man, wonder if he'll ever know. He's in the first half of the show. He's alive on Julia, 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 Jul